nu ska vi se. Hej, dagens utmaning. Ni ska tävla emot varandra i lag. I hinkarna ska ni samla ihop så mycket från era kroppar som möjligt. Till er hjälp har ni redskap såsom saxar och rakapparater. Ni turas om och har 15 minuter på er var. Det förlorande laget. Har använt. Ja, just det här såg vi innan. Åh. Naglarna. Oh. Men gud. Det gav inget. Alltså förlåt, men jag tycker det är så jävla äckligt med sådär kroppshår generellt. Alltså jag har klippt lite topparna. Nej. Men det är inte äckligt med hår, men det är så här hår som blandas med andras hår, det är som DNA. I think it's a little icky. Du kan inte spotta i den då. Se till om det gör ont eller nåt. Sitter vi här och spottar. Men fan. Men spotta! Gud, bort. Spotta bara. Spotta, lägg av. Spotta i spott. Har du hår på ryggen då? Fan vad äckligt, seriöst. Kolla dina strån. Kolla långa. Ja! Ja! Alltså, jag kommer att pissa på mig! Sluta! Ta med hinken! Kan du pissa i den? Vågar du pissa i den? Gör det! Pissa i hinken nu! Gör det nu! Gör det nu! Det osar! Daniel skulle aldrig våga. Kör så mycket! Kissa så mycket du kan! Jag också kissar sen. Nej, men jag kissar igen. Jag tänker inte förlora det. Är du seriös? Ja, jag tänker göra det. Nej, men lägg av! Det här är fett äckligt! Ni är inte kloka i huvudet! Nej, alltså jag tycker inte att jag har en jävla kiss, det kan jag säga. Men jag måste gå och kissa nu, alltså jag dör! Sorry om det luktar, men alltså jag kan inte påstå att kaffet gjorde det bättre. Jävlar! Alltså jag stänger inte ens dörren. Åh! Det skvalpade kiss! Skvalpar ut på det! Det skvälte för att det är så mycket! Va? Tänk, vänta lite innan du kissar. Vänta lite! Jag måste göra det. Kolla, lyssna mig. Urin väger tungt. Av hår och alla kroppsvätskor som vi har och rimligen kan producera på väldigt kort tid utan någon slags stimulans är ju faktiskt kiss. Gå du in på toaletten och leverera liksom. No questions asked. Absolut. Och så ska jag ta med en liten funderare. Naglar, hår, kiss, spott. Ska vi testa och spegla? Ja, vi testar. Okej. Okay. Jag har skrivit en bok. Jag har föreläst i skolor. Och nu ska jag kissa Nick. Daniel, vilken kille. Kan vi bara börja bajsa? Kan inte du börja bajsa? Sätt dig och se om det händer något. Och känn, alltså kolla, då har jag byxorna sett dig. Och liksom bara känna efter. Kommer en bajskorv, fan låt den bara köra. Låt den bara komma liksom. Jag kissar Nick. Och då... Vi high-fivear bredvid. Jag tvättar det här tillsammans. Mm. Det gjorde inte jag. Ja, nu går vi tillbaka till andra laget, så kom nu. Okej, bra jobbat! Hinkarna är nu uppmärkta. Lag A är Christian, Aina och Nathalie. Lag B är Jonas, Ellen och Daniel. Nu ska en vinnare och förlorare koras. Varsågod Daniel, att dra bort plasten av hinkarna. Jag ska göra det! Känn den här aromen som kommer infinna sig. Alltså Daniel, jag kommer dö. Det här var en hink alltså. Ja, det var en hink. Forget it. Nej, men alltså det här är bara vidrigt. Så ska vi hålla på? Ska vi... Förlåt. Inte så att... Jag vill inte ens se. Ja! Vi krossade! Vi har ju för fan ett vattenfall här i! Vad fan har ni gjort? Du får ju massa hår runt om! PH-gänget vann. Grattis Aina, Christian och Nathalie! Ni vann med 2 kilos marginal! What? Nu väntar ett straff för lag B. Ni ska äta en bit tunga var. Då. Hur fan ben!